Ja, då har jag varit på gitarrkursen och fått i läxa och öva lite grann på rytm. Och det är svårare än man tror. Och då är det G. Ni kommer ju höra på en gång vad det här är för låt. Och då skulle jag betona liksom ettan extra mycket. Och det är det som är det svåra då. Och kombinera med en sång. Det är... Ja. Och så ska jag då betona ettan varje gång. Och det är det som jag tycker är så svårt. Ihop med sången. För sången, den... Och den här går bara... Och sången får ju den bara... Fladdrar iväg och det kan bli hur som helst. Men jag kör bara... Det är därför det är svårt, eller hur? Ja, det var allt för torsdag kväll den 9 november 2017. Take care!